Hur många gånger större var risken att omkomma i trafiken då jämfört med nu? Och då kan vi titta på sannolikheten att dö nu. Så jag skriver P, dö nu. Och då var det 250 personer som avled. 250 stycken. Och nu är befolkningen 10 miljoner 400 000. Så jag skriver 10 4 0 0 0 0. Och det här blir då 200, tar vi och skriver här. Vi ska se om var vi kommer. Jag tar en etta här. 250 delat med 10 miljoner 400 000. Och då blir sannolikheten 2,4038 gånger 10 upphöjt till minus 5. Och sen ändrar jag färg här och så skriver jag sannolikheten dö. Och så sen skrev jag då för 50 år sedan. Så dog det 1300 personer. Och antalet i befolkningen var 8,1 miljoner. Så 8 miljoner 100 000. 1300 delat med 8100000. Och då har vi inte lika med utan ungefär lika med 1,6049. Gånger 10 upphöjt till minus 4. Och då ska vi se hur många gånger större var risken att omkomma i trafiken då jämfört med nu. Då ska vi ha sannolikheten för då i täljaren. Så jag får 1,6049 gånger 10 upphöjt till minus 4. Så ska jag jämföra med sannolikheten att dö nu. Så 2,4038 gånger 10 upphöjt till minus 5. Så jag tar det här då. 1,6049 gånger 10 upphöjt till minus 4. Delat med 2,4038 gånger 10 upphöjt till minus 5. Och då får jag det till ungefär 6,68. Och 6,68 det är ju ungefär 6,7 gånger då. Svar. Risken att omkomma i trafiken var, och så sen så antingen så skriver vi tror jag 7 gånger så stor eller 6,7. 6,68 var kanske lite grann för många värdesiffror. Så vi skriver cirka 7 gånger större för 50 år sedan.